Hej god vänner! Idag är det återigen dags att bege oss in i GB-glassarnas förlovade land. Och jag tänkte beta av tre av de nya glassarna. Jag tänkte börja med en ny Magnum som kommer i en liten sån här... Ja, ser som en Snickers bar eller vad man kallar det. Och det här innehåller... Karamell och nötter heter den. Caramel and Nuts. En mandelglass. Som inte har någon pinne. Så här ser den ut. Ja, vi hugger väl in får vi se. Ja, inte dum den här. Ja, det är en sån här rolig blandning mellan Twix och sån här Mars eller vad det kallas. Och Snickers och... Ja, alla de här gamla sletna chokladbitarna. Det har varit väldigt god faktiskt. Alltså, de här nötbitarna som är här på, det känns mer som de är såna här... Jag vet inte vad man säger. Crisp, eller vad det kallas. Jag kollar här på innehållsförteckningen nu. Det står att det är vaniljglass med karamellsås, överdragen med mjölkchoklad, jordnötter och vetekrisp. Så det var faktiskt... Jag hade rätt där med... Att det var krisp. Men det har ändå ju känts mycket nötsmak, måste jag säga. Ja, den här var faktiskt helt okej. Bättre än okej. Den här... Den skulle jag nog kunna tänka mig att köpa sen när det blir sommar ibland. Så. Nu gjorde jag dock bort mig genom att ta bort det här pappret. Glassen smälter nämligen i min hand när jag sitter så här. Så tänk på det om ni köper den här. Plocka inte ur hela glassen ur den här, utan ät den ur pappret. Nästa glass som jag ska prova är den nya Solero. Fruit Ice står det. Och det här ska vara apelsinsmak med bitar av apelsin just. Så det ska vara isglass. Och jag hoppas att GB har tänkt till lite och gett den här lite godare smak än de andra isglassarna som jag testade i den förra filmen. Här står det också att det ska vara riktigt fruktkött från apelsin. Så jag hoppas att den här har lite mer smak. Ja, utseendemässigt så var det inte så mycket att hänga i granen direkt vill jag påstå. Den ser väldigt tråkig ut, men... Ja. Ska jag vara ärlig så vet jag inte riktigt vad jag tycker om den här. Den har ju helt klart fruktkött. Och den har ju en tydlig apelsinsmak. Den är gjord från apelsinkoncentrat, står det på innehållsförteckningen. Den smakar faktiskt apelsin. Det känns som man har här tagit apelsinjuice med fruktkött och slängt in i frysen. Så det är inte egentligen så här något... Det är inte någon avancerad glass det här. Den var helt klart bättre än den här apelsinisglassen som var i den här lilla lådan i den förra filmen jag gjorde. Smaken är helt okej. Vanlig apelsin för de som gillar apelsinisglass. Men ja, den är lite tråkig måste jag säga. Den, ja, man kan göra en sån här själv om man vill ha. Man behöver inte gå och köpa... från GB. Den får en 3 i betyg för att det, ja, den gör det den ska göra helt enkelt. Det är en apelsinglass som smakar apelsin med fruktkött. Nästa glass som jag tänkte prova är den nya Twister. Det ska vara fruktjuice i den här, står det här. Och en snabb titt på innehållsförteckningen säger att det är ananasglass med citron och limesmak och jordgubbsis. Oj, det var inte alls vad jag hade väntat mig. Den här var faktiskt väldigt god, måste jag säga. Den här glassen består ju av både isglass och vanlig glass gjord på grädde eller mjölk eller vad man har. Det röda och gröna partiet, det är isglass, medan de ljusa partierna, det är vanlig glass, helt enkelt. Den här ska också vara en lite nyttigare glass, då den inte innehåller
några färgämnen eller konstgjorda smakämnen, utan den innehåller bara juice från riktiga frukter och bär. Det här måste jag faktiskt säga hittills min favorit. Den här kommer få en 4 av mig. Inte riktigt ända upp till 5:an nivån. En stark 4 om vi säger så. Den här rekommenderar jag verkligen att ni springer ut och testar. Och gillar ni den vanliga Twister-smaken, den som har funnits sedan tidigare, så kommer ni nog tycka om den här också väldigt mycket. Det var allt för den här gången. Jag har fortfarande kvar ett gäng glassar i frysen, så jag återkommer väl snart med ett nytt avsnitt med lite fler av de goda GB-glassarna. Det var ett väldigt dramatiskt avslut nu, känner jag. Hej då!